Hej och välkomna till Dalastudion. Idag har vi fokus på internationalisering och eller som vi har skrivit i inbjudan Dalarna på export. Vi ska få träffa Gergana Nikolova på Adventure Travel Trade Association eller ATTA som också är känt, och det kommer vara på engelska om globala resetrender efter pandemin. Vi ska få träffa Gabriel Dorch, han är country manager på Visit Sweden, om bland annat besökare från olika marknader, superintressant, och deras önskemål och krav, de kanske inte alls har samma som vi tänker att de ska ha. Och så ska vi också få höra Tatjana Summermatter från Visit Dalarna, som du är affärsutvecklare med fokus internationalisering. Och du ska få prata lite längre fram, men du ska också få vara min bisittare här under sändningen, så får vi se då. Men du ska få prata lite grann om Swedish Workshop och lite grann om Visit Dalarnas arbete. Hur ser det ut inför sommaren? Kommer den internationella resan tillbaka? Ja, men det hoppas jag verkligen. Det tyder ju gott när vi pratar med till exempel researrangörer på olika marknader, så säger de ju att det bokas på nu. Och det finns ett reslusten till Sverige är hög. Så det blir ju inte samma nivå som 2019, det vet vi ju alla. Men det kommer i alla fall bli fler än de senaste åren. Hur ser det ut med den svenska gästen? Kommer den åka ut, eller svenska? Kommer de åka utomlands? Ja, men alltså det tror vi ju absolut. För jag menar, de har lika stor reslust som de internationella gästerna. Så de kommer åka utomlands. Men samtidigt ser vi ju fortfarande att semester är ju en stor trend. Och många har ju upptäckt Sverige de senaste 2 somrarna eller senaste 2 åren och vill liksom upptäcka mer. Så. Vi tror att de kommer stanna kvar. Ja, bra. En mix där kanske. Yeah. Okay, then we'll see if we have Gergana Nikolova with us on the link. I see her on the picture, yes. Now we are curious about what Adventure Travel Trade Association work with, and also about the global travel trends you see after the pandemic. Welcome. You can start your presentation if you want. Thank you. I'm unable to start the video. Do you prefer me to go just directly with the slides? Du pratar med Anna på svenska här. Du kan inte starta videon, men ska vi köra sliderna bara. Go with the slides. Sorry. Okay, not a problem. Thank you so much for the opportunity, and Tatjana and Niclas, great pleasure to see you, and I hope that probably in a couple of years we will be able to be in person at this workshop. Thank you for the introduction. Yes, my name is Gergana Nikolova, and I'm the regional director for Europe and Central Asia for the Adventure Travel Trade Association. Many of you are familiar with ATTA. We have been collaborating with Visit Sweden and Dalarna region for quite some time, but to those of you that are new, or to refresh a little bit, I'll briefly go through ATTA's introduction before going to the trends. We are a global organization kind of driving the inspiration, and it says that I can start now my video. So I'm here, I'm real. Hello, everyone. About ATTA, we've been about 20 years, almost 20 years, global driver and inspiration for adventure travel around the globe. We have a professional community of over 30,000 travel professionals, and we offer various services and solutions, from marketing to capacity building and education and training, to holding different events around the globe and other activities. I will get in a little bit about it. Something that unites all these travel professionals around the globe is the definition of adventure travel behind we all stay. So the 3 key components of adventure travel are being physically active, spending time in nature, and having a cultural immersion. As any traveler evolves, the adventure traveler also evolves. So in the heart of the adventure trip is the actual experience.
What are these experiences? What do we mean by this? On the right side, we have highlighted some of these experiences that really make difference about what adventure travel is. And here, a little bit of a clarification, and I think that many of you agree with me on this, that actually adventure travel doesn't mean hardcore or extreme travel. About 90% of what our members offer is the so-called soft adventure or slow travel. So here are several examples of adventure experiences, namely taking this, offering such kind of cultural or a mix of being physically active and spending time in nature experiences. It is also important to highlight that most of adventure travel experience happens in rural area. And this is very important from economic aspect, as we can see here that about 65% of what the adventure traveler spends stays in the destination. And we can see that only 4 adventure travelers are enough to generate the same economic impact or destination as 100 cruise travelers, for example. So we can see the big difference and contribution to economic to the local economy, especially taking into consideration that most of the times this is in rural areas that need such kind of economic injection, if we can use that term. Also, in terms of job creation, our adventure travel is contributing more to this aspect. Before I move into the trends, I mentioned a little bit about our global professional community. Here I will mention about our members. We are a global organization. We are based around the globe as a team. We are about 40 team members around the globe. About 6 people are responsible for Europe. And here you can see we are catering about 20% of our global community here in Europe. The majority are in North America. So we're oftentimes identified as a very appropriate partner if you're looking for the long haul market for North America. And in other parts of the world, we still also grow our community. And especially in COVID times, we saw the importance of regional travel. And I can tell you that for this and next year, as highest priority in our strategy for Europe is to grow our community and presence awareness in Europe. So hopefully the percentage will be higher in the coming months and years for European community. Majority of our members are tour operators, both buyers and suppliers. We have about 7% representation of destinations like Dalarna and Visit Sweden and other national and regional tourism boards. We have a good number of individual journalists, but also under the industry partner, we have different media outlets, OTAs, different booking platforms or technology companies, consulting companies, and so on. We've been planning on opening free membership, and this is our community membership. We have also created during COVID, when businesses are struggling, an individual membership. So this is the professional membership, and then we have the business membership, which has most benefits. So some of you, I see some of the names here on today's workshop, and I see familiar names that have been part of ATTA, and others might be interested to join. Slightly touching on ATTA's solutions, I mentioned some of the aspects that we work on, and we are aligned also on delivering to the UN Sustainable Development Goals agenda. So our services and solutions contribute to the ones that are listed here. I mentioned also that we are known for our events. We have 2 upcoming events. One is in North America. I will be there in Eugene, Oregon at the beginning of May. So if you're looking for the North America
travelers. Join me there. There are still some seats open, and hopefully we will see you also in Switzerland this fall in October for the Adventure Travel World Summit, our first in-person one after the one in Sweden in 2019. We do research. These are some of the latest research reports. They're free for our members. Some have also are paid, so you can access them and you can see and use them for making your business decisions. And I will be using actually some of that data also for sharing with you how the active travelers are changing and what are their motivations for traveling. We know that I mentioned, of course, the travelers are evolving, so do adventure travelers. COVID-19 has also contributed to the change of behavior and expectations. And this is not coming as a surprise that travelers are expecting more technology and virtual solutions. Hygiene is perceived as non-negotiable. Obviously, we see now more and more of the COVID restrictions being lifted, but still various viruses exist, and we need to be taking care of our travelers. COVID has changed our, or the travelers in general, desire to stay away from crowds. And what is best for ATTA is that more and more people are eager to be outdoors and physically active. So what does that mean? What are the motivations for adventure travelers? They're seeking new experiences. They're looking to go off the beaten track, to travel like a local, and very important, to be taking care of themselves. So that the so-called betterment goals. The last chance travel could be referring to some of the older generations where they're looking for their last long haul trip to spend to again have that rejuvenation after being locked down, their lockdown and in isolation. Sorry. From activities perspective, of course, it is very important. People are looking to be physically active. So the various forms of hiking and walking are hot activity. Wellness focused activities, cycling, any type of cycling. Of course, e-biking is really on the rise and is enabling people of all abilities to be physically active and experiencing cycling. So this is fantastic. Spending time in nature or safaris, wildlife is hot. And the listed on the right experiences also respond to the earlier comment about soft and slow experiences: culinary, photography, cultural cultural experiences. Sorry. And this is a summary and more focused update on what are the top trending activities per region. So as I mentioned, cycling is absolutely on high demand and hot experience, and hiking and wellness, people do want to take care of themselves. Scandinavia is in the top 5 destinations. You can see that they're Central America and Scandinavia are pretty much on the same. So you're at the right spot. There is a great desire and interest towards your region, and I'm sure that as we see more reopening and people do have kept their savings to go and have their unique experience, you will see a good number of travelers coming and experiencing Dalarna and Sweden in an adventure way. We know now what are the types of experiences and who is actually the traveler, that's the changing traveler that I mentioned. I will present to you Karen and Mike. These are the average adventure travelers,
They're in their mid-50s. They're with high education. They have steady income, and they're empty nesters. So they have also a good disposable income that they are really careful on how they spend, and they really do take care of their personal life and spending good amount of that saving on travel. So how do they plan their trip? They always use a tour operator in their home country, as they know that this will bring them security, safety. It's about the reliability. It will be a stress-free trip. They know that their preferred tour operator is working with the local supplier on the expected standards. They are really careful, and they do want and focus on locally sourced products when they are in the destination. They expect full guidance as they prepare for their trip, but they might be also spending their vacation without being in a group, but in a self-guided way. Again, relying on the tour operator to prepare and to provide them with the whole preparation of their trip. They really are interested in combining nature and culture and being physically active. They could be having every day some kind of a physical activity, with after that having some immersion in the local culture. They enjoy spending time with the locals, learning about the local cultures, a lot about local food. And they also are careful and really pay attention on the comfort during their trip. From health, not only COVID, of course, now we're still more sensitive on COVID, but in general, they are taking all the necessary measures so that they're not impacted by the travel of spending time in airplanes or with more people around. So they are taking care of the necessary protection measures, and they do feel uncomfortable when people try to avoid using the safety measures when they are required, as they are careful about their health. Speaking of the comfort, when they're traveling in the bigger cities, they're looking for small boutique hotels as accommodations. And when they're in the rural areas, they're looking for bed and breakfasts. That said, during their, let's say, 7, 9, 10-day experience, they're okay also to stay 1 or 2 nights in a tent under the sky, stargazing, or having that unique, more raw experience. However, after that, after 2 nights being out there, they are looking for their comfortable mattress and for taking shower and getting the necessary rest. They enjoy the local wine, getting, as I mentioned, learning more about the local food. They might be engaged in a culinary cooking experience, and they do want to know the interesting aspects of the local culture. When they are planning their trip, they use different media. Of course, they are consulting with the local tour operator, as I mentioned, but they get their inspiration from different media outlets, and they have their preferred media resources. And it is very important to mention that really huge satisfaction of Karen and Mike is to invite their friends over upon their return and share about their experience. And the best part is when their friends actually go and book the same or similar experience. They repeat their own experience. These are some images of how they are sharing on social media about their experience as part of that motivation, and also as reporting to the lifestyle that they have when they travel, the joy of traveling and going to new destinations.
Some quotes from Karen and Mike, how they speak about their travels. I won't read all of them. You will get an access to the presentation, but just a couple of quotes. When we travel, I feel we are more alive. I learn about myself and my limits, and I keep being surprised by the wonders of the world. Every time we travel, I feel we return home more enriched and with expanded life limits. Another example is what makes this type of travel so addictive is the endless opportunities to learn new skills, try new things, taste new foods, meet fascinating people, and have amazing experiences. So this also summarizes about the importance and the experiences that they're looking for in a destination. I mentioned about the gatherings, the post-trip gatherings that Mike and Karen do. So you can see here the big percentage of and the importance of word of mouth from marketing tactics. And then comes the tour operator partnership. So these are these B2B relationships that ATTA as a global organization enables through our events and other market activation solutions that we offer. The last part of my presentation is on the latest trends. Something that I didn't mention so far is also from the changing behavior of the traveler is the expectation on sustainability. And we see different reports and data that adventure travel, in general, travelers are seeking to travel in a more sustainable way to minimize their impact. And something that we monitor over the years is that the desire is way higher than when it comes to the decision making by the traveler. Then they might not be making the most sustainable choice when they're given that choice on the spot. So what does that mean? We as travel professionals can actually flip this and offer the experiences as by default to be sustainable. What does that mean? This could be led by both destinations and suppliers, local suppliers. And this is a fantastic resource which is issued by WTTC and Harvard on behavioral economics. And this is a deeper dive into how really people behave and how you can, and the knowledge on how people really behave, and how this can be taken in consideration when planning an experience, when planning the whole, the full experience in a destination. And it helps effectively influence or even automate sustainable traveler behavior, making the sustainable choice the more likely or even sometimes the only choice. From sustainability aspect, we see also some more radical and drastic moves. We know that in France, about a year ago, they announced that they are banning the short-haul domestic flights. It is a transition. I know that Germany also discussed this, but it didn't go through. So we see from here, in this case, climate aspect, decisions that make bold changes in the strategies and regulations. Scotland, Visit Scotland was the first one to commit to the tourism declares a climate emergency as a destination. Now we have many destinations that have also signed and submitted their action plans as part of the Glasgow Declaration. But we, which is fantastic, and we see that transition and that more sensitiveness by the different players of the travel industry, putting effort into more sustainable experiences. Another example, in this case, the next two examples are from the private sector.
comes from this one is in Scotland, Wilderness, Scotland. They started having carbon labels. So they have analyzed over 5,000 services in their offering in order to be able to put these green labels, and it helps consumers select a better choice of their trip. And another example comes from actually an outbound operator, Asi Reisen from Austria. They actually emphasized on radical transparency. They are taking lead in reducing the carbon footprint. They calculate and reduce and compensate the emissions for the traveler. This is included in the price. And they are also very transparent on the local value, basically where every dollar from the price that is provided, where it goes. So it helps travelers find the best experience through transparency and make an informative decision when making their decisions for travels. And my presentation comes to an end. I hope that these were useful trends and insights. A quick summary takeaways. Adventure travel is a mix of culture, nature, and physical activity with the experience in the heart. Adventure travel is economically important industry that preserves the local nature and community and contributes to responsible travel. The adventure traveler is passionate about traveling again, taking all necessary precautions about COVID and with high expectations of sustainability. To go along with the trends, plan your experiences both as a destination but also as a business in as sustainability as non-negotiable, and use the different ideas and resources as inspiration. And stay connected with ATTA, contact us and be part of our journey, whether it will be on B2B opportunities, whether it will be on market activation or joining us at one of our events. My name is Gergana once again, and these are my contacts. So I look forward to being in touch. Thank you very much. Thank you, Gergana. It was an interesting presentation, and we hope to see Karin and Mike and all their friends this summer. And maybe we'll see you in Switzerland in September. You are going there? Mm-hmm. Yes. Thank you. Very much looking forward. Thank you very much, and enjoy the rest of the workshop. And I'm sure that Gabriel will also be sharing fantastic insights. Have a nice day. Thank you. Bye. Det är ju jätteintressant det här, Tatjana, att höra vad man faktiskt har för krav. Ja, det tycker jag. Så är det. Och vad som liksom rör sig där ute i världen. Hur tänker den globala resenären? Precis, så är det. Och vi ska få höra mer om det. Välkommen Gabriel. Har våren kommit till London? Våren har kommit till London. Jag hoppas att ni hör mig ordentligt. Nu försvann du lite grann här i ljudet, men nu är du tillbaka. Nu hör ni mig ordentligt. Vi hörde att våren hade kommit till London. Våren har absolut kommit till London. Och strålande väder. Och jag ser fram emot att få även se Dalarna lite senare nu på vårkanten. Och få se hur våren har kommit hos er också. I maj så är det nästan sommar. Men du ska få prata lite grann om hur olika gäster, vad de har för krav och önskemål. Jajamensan, jag ska ta och göra som så att jag delar min skärm här. Gör vi så där. Hojta gärna till när ni ser min skärm. Nu. Ser ut som där. Jajamän. Ja. Varsågod. Så där. Ja, jag heter alltså Gabriel. Jättetacksam för att jag får vara med här och träffa er i Dalarna. Jag är Senior Travel Trade Manager och också landschef på den brittiska marknaden för Visit Dalarnas. Så att jag är baserad här i London i Storbritannien. Och här nu de kommande minuterna så hade jag tänkt att berätta om internationella resenärer och deras beteenden
önskemål och deras krav. Men kanske sett mer utifrån det internationella reseledets perspektiv. Det vill säga, vad säger researrangörerna och reseagenterna om det som de hör ifrån våra resenärer som kommer till Sverige. Att Visit Sweden, vi har gjort en hel del målgruppsanalyser direkt till våra slutkonsumenter, våra resenärer. Men nu hade jag tänkt att fokusera på lite, vad säger researrangörerna att de hör ifrån resenärerna? Ja, den globala resenären, den identifierades för ett antal år sedan hos oss på Visit Sweden. Och ibland då behöver man stämma av, och speciellt om stora förändringar har skett i världen behöver man liksom titta lite på, håller det här fortfarande? Står sig det som vi har sett tidigare? Och vi kan faktiskt konstatera att den globala resenären, så som vi identifierar den, det vill säga att de reser utomlands i genomsnitt minst en gång om året. Ja, den här identifieringen, den står sig fortfarande stark. Och det här är en målgrupp där det är alltså människor som reser till exempel mer än andra. De bor oftare i storstad. Och i och med att de gör det så har de också därmed ofta nära till kommunikationer som kan ta dem till Sverige. Och de lägger också mer pengar på resor än de som inte är globala resenärer. Det är helt enkelt en tydlig och lämplig grupp människor att vända sig till för oss som marknadsför Sverige som resmål. Ja, vad ser vi är drivkrafterna? Det har ju hänt en del, precis som Gergana sa här, de senaste åren. Vi har precis kommit ut ifrån en pandemi, och olika länder de börjar öppna sig lite på olika sätt. I Asien där ser vi att det är fortfarande stora restriktioner, medan här i Västeuropa där vi är, jämfört med Asien, så ser vi helt andra restriktioner när det gäller resande. Men det som vi ser här, de drivkrafter som har blivit påverkade nu under pandemin och nu när vi kommer ut ifrån pandemin, det är att koppla av och slippa rutiner. Det är fortfarande viktigast. Alltså att uppleva naturen och meditera, kunna stänga av, kunna gå på retreat. Alltså frihet och känna sig fri. Det är de drivkrafter som vi ser har ökat mest under pandemin. Och när vi tittar på de drivkrafter som har minskat ser vi i våra, och det här är insikter som vi har fått ifrån våra målgruppsanalyser, så det här är ingenting ifrån researrangörerna. Utan det som vi har sett också i vår målgruppsanalys som gjordes senast nu i höstas 2021, det är att drivkrafter som har minskat, det är det här med att unna mig lite mer lyx och bo på ett bra ställe, att ha roligt och uppleva nya saker tillsammans med den eller de som man åker med. Det är drivkrafter som kanske har minskat något sedan pandemin. Och det här är också väldigt spännande. Här vill jag verkligen trycka på det som Gergana sa tidigare, att researrangören och reseagenten har verkligen fått sig ett uppsving och fått en mer central roll sedan pandemin tog fart i världen. Visit Sweden, vi gör ju löpande målgruppsanalyser, och vi gjorde en nu senast i höstas 2021, och den som vi gjorde innan det var år 2018. Om vi tittar och jämför med de insikter som vi har fått om den globala resenären med Sverigeintresse som vi intervjuade då 2018, så vi ser det här i mörkblåa fält, jämfört med samma målgrupp när vi intervjuade dem hösten 2021, då ser vi att det har ökat när det gäller svaret på att jag skulle ta hjälp av resebyrå eller liknande som bokar hela resan åt mig.
Men också att jag skulle vilja ta hjälp av resebyrå eller liknande researrangör eller resebyrå som faktiskt bokar delar av resan åt mig. Så att det som vi ser, det är att målgruppen, slutresenärerna, de vill ta hjälp när det gäller bokning och paket i en absolut högre grad än vad vi såg 2018. Ja, det internationella reseledet, det är ju en kanal som löpande verkligen har örat mot rälsen och de lyssnar av resenärernas beteende och deras önskemål och deras krav. Eftersom de jobbar ju dagligen med de här resenärerna. De har ju kontakt med slutkonsumenten hela tiden. Så att det här är en viktig kanal för oss att hålla kontakt med. Och vi ser ju, precis som vi såg i min föregående bild här, att slutkonsumenten, de är beredda att verkligen ta hjälp av researrangörer och reseagenter i en större utsträckning nu än hur det var för några år sedan. Och när vi frågar de här internationella researrangörerna och agenterna för att utröna hur de ser på svensk besöksnärings möjligheter att positionera sig inom fältet hållbart resande, som ju faktiskt är centralt i vårt uppdrag, så får vi värdefulla insikter om våra internationella resenärer. Hur efterfrågat är hållbart resande för researrangörernas kunder idag? Hur viktigt kan det komma att bli i framtiden? Ja, det här är några av de grundläggande frågeställningar som har kommit upp när vi har pratat med researrangörerna nu på senaste tiden. Vi ska gå in lite på några utvalda marknader och jag börjar här på den nederländska marknaden. Ja, när vi pratar med researrangörerna och frågar dem generellt om hållbarheten, då säger de nederländska arrangörerna att de ser en stark trend i samhället generellt sett. Det varierar dock i styrka beroende på målgrupp. Somliga, de är väldigt hållbarhetsfokuserade. Researrangörerna, de lyfter också det här med diskussionen om flygskam. Den är faktiskt fortfarande levande i Nederländerna. Och researrangörerna generellt sett, de har en högre medvetenhet och de välkomnar verkligen hållbara resor. Större aktörer inom researrangörsledet i Nederländerna, de inkluderar hållbarhet som del i erbjudanden. Men det finns också nischade researrangörer som gör det. Och Sverige, det betraktas som ett föredöme och borde verkligen kunna göra mer, säger de, och bättre affärer genom att definiera sig som en hållbar destination. Och ja, vad säger researrangörerna i Nederländerna om resenärerna? Ja, de säger att den stora massan, de är kanske ännu inte helt redo att betala för en hållbar upplevelse, en hållbar resa, om det kommer till kritan att man måste betala lite mer för den. Resenärer med god ekonomi, de är däremot beredda, säger man. De med begränsade tillgångar tenderar mer att strunta i vart och hur man reser. Och man säger också att slutkonsumenterna i Nederländerna, ja, de ser Sverige som en attraktiv destination som det är lätt att nås med bil. Och många kör helt enkelt upp till Sverige. Vi går över till Storbritannien där jag ansvarar för den här marknaden. Och när jag har pratat med researrangörerna här i Storbritannien och frågat dem om deras syn på hållbarhet. Många av dem säger att alternativ till flygplan som transportsätt, det är faktiskt verkligen eftertraktat. Vi har en varierande bild. Vissa målgrupper har stort hållbarhetsfokus medan andra har ingenting alls. Och Sverige är betraktat som en stark aktör inom området hållbarhet, säger researrangörerna. När jag frågar researrangörerna hur de ser på hållbarhet utifrån deras perspektiv så ser de en ljus framtid för Sverige som ett hållbart resmål.
de efterlyser faktiskt någon form av certifiering och goda hållbarhetsberättelser. Det vill de höra mer utav. De vill se ett utökat samarbete med produktägare på destinationen för att kunna paketera hållbarhet ännu bättre. Och hur ser researrangörerna i Storbritannien på resenärerna? Ja, resenärerna säger de efterfrågar öppna och natursköna destinationer långt ifrån massturism. De säger att man vill ta del av den svenska livsstilen. Meet the local under semestern, säger researrangören. Och mat, det står centralt på resan. Gärna autentiskt och lokalt och närodlat. Och det är precis det som vi också ser när vi gör intervjuer för våra målgruppsanalyser. Då säger slutkonsumenten precis samma sak som vi hör ifrån researrangörerna. Om vi går över på den tyska marknaden avslutningsvis här och frågar de tyska researrangörerna vad de säger om hållbarhet. Ja, de ser en tydlig trend i samhället generellt sett. Det tyska miljöpartiet sitter ju i regeringen så att det finns en tydlig trend i samhället i Tyskland att hållbarhet, det är centralt. Intresset för hållbarhet, det skiftar generellt. Allt ifrån minimalt till stort. Men Sverige förknippas verkligen med hållbarhet, säger man. Och researrangörerna i Tyskland, de vill se mer produktutveckling och storytelling rörande hållbarhet. Lite det som vi faktiskt hör ifrån våra brittiska researrangörer också. Tyskarna, de efterlyser mer marknadsföring kring hela Sverige för att fördjupa kunskapen och nyfikenheten på landet. Den svenska naturen efterfrågas. Utmaningen, den ligger att hitta bokningsbara upplevelser för att kunna utveckla affärerna ännu mer, säger researrangörerna. Och när vi frågar arrangörerna i Tyskland om resenärerna, deras förhållande till hållbarhet, ja, då säger de att de ser en tydlig dragningskraft till den svenska naturen från resenärerna. Man vill gärna resa med bil eller buss, särskilt nu efter pandemin och vi fortfarande på vissa fall faktiskt har osäkra flygresor. Kanske flyg som ställs in på kort varsel. Och vi ser nu också i Tyskland att corona börjar öka. Så att det är fortfarande en viss osäkerhet helt enkelt med flygresor. Konsumenterna säger också till researrangörerna att de är inte beredda att betala mer för att resa hållbart. Men man kan se att hållbarhet, det är ett välkommet bonusvärde till upplevelsen. Vi lämnar den nederländska, brittiska och tyska marknaden och jag hade tänkt nu att vi tittar utifrån ett lite större perspektiv. Vad är då Sveriges styrkor enligt researrangörerna? Ja, Sverige säger de står för ett starkt varumärke och ett populärt land att resa i. Modernt, tryggt, säkert med ett öppet klimat. Och det är precis det som vi också hörde ifrån Gergana också. Natur och öppna ytor, det är givna fördelar. Att inte behöva trängas med andra, det är en lyx. Och det är det som vi hör ifrån arrangörerna att Sverige står för. Andra styrkor, ja, det är att det är enkelt att resa i Sverige, säger researrangörerna. Svenskarna, de talar bra engelska och i många fall också bra tyska och är trevliga och hjälpsamma. Det är lätt att resa med barn, säger researrangörerna också. Så att många dolda skatter i form av aktiviteter och historiska platser för alla åldrar. Och en spontan quote eller citat som jag har hört, det är att det finns mycket mer att se än vad jag faktiskt trodde, säger researrangörerna. Och det är väldigt intressant att höra som några av de styrkorna som Sverige står för. Ja, vad ser vi för trender här i tiden när vi pratar med researrangörerna i ett större perspektiv? Ja, de researrangörer som vi har pratat med på våra marknader, de säger att de ser en allmän reslust. Att liksom hämta ikapp
de här uteblivna resorna från pandemin. Det är en generell trend på många marknader. Man ser också att natur, ja, det har faktiskt blivit den nya lyxen. Öppna ytor, natur och tidigare outforskade destinationer, det efterfrågas än mer än tidigare. Och paketresan, den är het. Precis som Gergana från ATTA sa. Paketresan, den har fått ännu större efterfrågan. Fler söker efter den här tryggheten. Att kunna boka med en researrangör. Tryggheten och kunskaperna som en researrangör, en reseagent besitter. Och även yngre som tidigare var mer benägna att boka hela resan själva digitalt. Även de ser vi kommer tillbaka till researrangörer och använder sig av den här säkerheten och kunskapen, den här expertisen som paketresan ger. Man ser också ett ökat informationsbehov. Resenärer, de har generellt sett fler frågor inför resan idag än tidigare. Delvis som ett resultat av pandemin och rådande restriktioner på olika destinationer. Men också för att man söker sig till helt nya destinationer. Man känner helt enkelt inte till dem. Så att förståelsen är helt enkelt mindre på de här nya destinationerna. Så att man behöver mer information, ökat informationsbehov helt enkelt. Ja, jag vill också flagga upp på att det finns så mycket mer insikter och kunskaper att hämta hem. Och Visit Sweden, vi kör ett webbinarium här den 21 april. Så att missa inte det. Det behövs ingen föranmälan och gå gärna in på Visit Swedens kunskapsbank under fliken webbinarier och där kan ni läsa mer om det. Och bara avslutningsvis här, kunskap som ska bidra till att öka och effektivisera den gemensamma marknadsföringen utav resmålet Sverige och därmed hjälpa företag och skapa affärsnytta. Det erbjuder vi också på Visit Swedens kunskapsbank, så tveka inte att gå in där. Det finns mycket matnyttig information att hämta där. Så med de orden så vill jag bara tacka och hoppas att ni har fått en viss förståelse för vad slutmålgruppen säger när de pratar med researrangörerna och reseagenterna på våra marknader som verkligen har örat mot rälsen med våra slutkonsumenter. Tusen tack! Och så ser jag fram emot att komma till Dalarna i maj också. Ser jättemycket fram emot det. Varmt välkommen. Jätteintressant. Väldigt mycket spelar ju såklart Dalarna rätt i händerna med natur och allt det här. Väldigt intressant det här med att researrangörer och agenter, att den förfrågan att den ökar. För man skulle ju kunna tro att det var precis tvärtom. Men det har väl lite med säkerhet och enkelhet och lätthet att göra såklart. Så att där har vi nog ett arbete att göra i Dalarna. Och då är Swedish Workshop, nu ska jag berätta om alldeles snart en viktig del. Så. Tack så hemskt mycket Gabriel. Tack så mycket. Ja, Tatjana. Ja. Då tittar vi i manusen och då ser det ut som det är din tur. Prata lite om Visit Dalarnas arbete och lite grann om det Swedish Workshop. Som vi då tar vi det här vidare som precis har fått veta. Precis. Ja. Vi ser en presentation. Sätts igång här. Ja, som Niclas säger så tänkte jag berätta lite om vad vi kommer att göra inom internationalisering under 2022. Så ni har lite koll på det också. Jag ska se byta. Nu. Ja, som jag har berättat tidigare om vårt internationaliseringshjul som vi hela tiden jobbar enligt med de här olika delarna inom internationalisering. Så jag tänkte ändå säga så mycket mer om det. Och då just 2022, när det kommer till marknadsinsikter och hur vi jobbar med det, då har vi ju en masterplan som vi tog fram 2018 tillsammans med Visit Sweden och den kommer vi att uppdatera här under våren.
För det har hänt så mycket nu under pandemin. Och där kommer vi att göra marknadsanalyser och få fram en ny masterplan som då kommer att ingå i en strategisk plan för framtiden för vårt internationella arbete. Och såklart som Gabriel sa så kommer vi använder också Visit Swedens kunskapsbank där det finns ju målgruppsanalyser, det finns marknadsanalyser, det finns små filmer, jättebra verktyg också för er som partner, som företag. Sen jobbar vi också med våra personas. Vi har tagit fram personas som vi jobbar enligt på de olika marknaderna. Vi har in här från Norge, från Danmark, exempel här Tyskland, Nederländerna. Och det är helt enkelt en beskrivning av olika målgrupper på de marknader vi jobbar på. Och de får ni också tillgång till som partner till Visit Dalarna och kan använda i ert utvecklingsarbete. Så. Ursäkta. Funkar inte klicken? Där. Nu. Det gäller att ha rätta klicken. Ja, jag måste liksom. Så det är helt bra. Sen inom affärsutveckling och exportmognad, där jobbar vi ju tillsammans med Kubis att få till under året en eller flera Kubis export som ju är en affärsutvecklingsprocess just mot internationella marknader. Om man vill börja jobba mot utländska besökare då, få fler. Och sen kommer vi att ha kunskapsseminarier som vi har idag inom olika teman, olika marknader. Och så har vi ju också en exportguide som ni som partner och företag också har tillgång till. Där ni får lite tips och idéer till hur ni kan bli exportmogna och ta emot fler utländska besökare. Sen inom produktutveckling, då har vi kommer att köra ett par produktlabb som vi kallar dem, som är en produktutvecklingsprocess. Och där kör vi dem inom olika teman. Just nu har vi ett produktlabb som vi håller på att avsluta nu i början på april, som handlar om high-end eller Dalarna exclusive. Där man i grupp med en processledare tar fram egna produkter mot export. Och sen har vi ju alla våra affärsutvecklare som kan hjälpa till med rådgivning och coachning när det kommer till produktutveckling mot internationella marknader och även affärsutveckling, företagsutveckling överhuvudtaget. Så då finns det möjlighet för er som partner att boka in en tid med en affärsutvecklare. Sen jobbar vi också med det som vi kallar för matchmaking mot researrangörsledet. Och det handlar helt enkelt om att vi tittar på den efterfrågan som kommer via researrangörerna från den marknaden. Hur kan vi matcha den efterfrågan med det som finns i Dalarna? Vad har vi som passar? Och det är ju såklart för att vi ska få fler resor via researrangörsledet till Dalarna, fler bokningar till er, att ni ökar er försäljning. Så där sitter vi liksom i mitten och matchar där fram och tillbaka. Och det här är det som, ska vi säga, det är resultatet av, eller några resultat av våran matchmaking. Olika resor, vi kommer med oss olika researrangörer. Och det är ju både online i deras kanaler där, men även många har ju fortfarande en katalog, eller flera. Speciellt på den tyska marknaden, där jobbar de mycket med tryckta kataloger. Och det är ju roligt när vi får med Dalarna ute hos researrangörerna. Sen kommer vi ju att jobba med PR. Och i det ingår ju pressresor.
Men inte bara tidningar eller media, det är också influencers som kommer och på en resa uppleva Dalarna, delar av Dalarna och sen skriver om det såklart. Det blir en marknadsföring mot slutkund då via journalisterna. Sen skickar vi också ut pressnyhetsbrev till press såklart. Och vi jobbar med vårt egna internationella pressrum där vi kan lägga upp artiklar, vi kan göra riktade utskick mot journalister som till exempel skriver om natur, vildmark eller något annat, eller kultur. Där kan vi liksom göra riktade utskick där. Och B2C, det vi gör direkt mot slutkund, alltså mot potentiell besökare, det är vi är med i Visit Swedens TripAdvisor-kampanj nu här inför sommaren. Vi har sociala kampanjer, alltså kampanjer i sociala kanaler på vissa marknader. Sen har vi ju egna hemsidor på olika språk, på engelska, nederländska eller holländska, norska, danska och tyska. Och de använder vi också som i våra sociala kampanjer som landningssidor, att man länkar till de sidorna bland annat. Sen har vi ju också 3 broschyrer på olika språk, på engelska, holländska och tyska, som vi också jobbar med. Och det är både när vi är ute på mässor, när vi pratar med researrangörerna, eller så är det också som på plats information för de utländska besökare som kommer hit. Så finns de här på plats också hos alla våra infopoints. När det kommer till försäljningen sen av de här jättefina produkter som vi har fått fram, då är vi med på Swedish Workshop som är Visit Swedens säljeventet. Jag kommer att berätta mer om. Vi kommer att åka på en roadshow, en sales tour till Storbritannien i juni. Och då åker vi till researrangörerna och sälja in Dalarna. Vi kommer att delta i ATTAs, alltså Adventure Travel World Summit, som Gergana pratade om i oktober i Schweiz. Och där träffar vi också både researrangörer men även media och säljer in Dalarna där. Och så kommer vi såklart att bjuda in researrangörer på 5 trips, visningsresor, så de kommer till Dalarna och ser vad de eventuellt sen kan sälja till sina kunder. Ja, och så tar vi lite mer om Swedish Workshop som ju kommer att vara i år i Falun 18 till 19 maj. Och jag tänkte bara visa en liten film från senaste Swedish Workshop i Sverige som var 2018 och det var i Umeå. I love it. It looks like a beautiful Swedish city that combines nature with the city. It looks like a nice lifestyle on the beautiful river. Networking is really easy. It's fabulous and very well organized too. I think it's a beautiful country. It's been a lovely experience.
lovely and it's relaxed and everyone was very friendly and it's beautiful. I can't fault it. Even the beer's good. Och Swedish Workshop är ju ett så kallat säljeventet och det består av speed dating-möten mellan utländska researrangörer och svenska företag och destinationer. Så där har man liksom 15 minuters möten och så flyttar researrangören vidare till nästa bord som ni såg på filmen. Och det är ju ett väldigt bra tillfälle att liksom sälja in sina produkter och hela Dalarna till researrangörerna. Så programmet i Falun 18-19 blir den 18, då är det en kunskapsdag på Grand Hotel Falun och det är för de svenska deltagarna. Och så på kvällen då har de utländska researrangörerna kommit till Falun och då blir det invigning och get together på Dalarnas museum. Och det är lite underhållning, det är såklart lite mat, men mycket mingel. Att man liksom går runt och minglar och lär känna liksom, researrangörerna. Sen den 19 då är ju själva workshopen på Falun gruva. Vi kommer att ställa upp ett stort tält där på grusplanen. Och där då sitter man som svensk deltagare, sitter man vid ett bord, får man sitt bord och så får man sitt schema med de researrangörer som vill träffa just dig och de researrangörer som du vill träffa. Och så flyttar researrangören runt. 15 minuter så flyttar man till nästa och då har man liksom möten en hel dag där. Så det kan ju bli några stycken. Men det är jätteroligt. Och sen på kvällen, eller efter själva workshopen, då blir det lite after workshop. Också på Falun gruva med lite prova på aktiviteter, sälja dalahästar, cykla runt den stora stöten eller något sånt. Och så såklart lite tilltugg med leverantörer från Taste of Dalarna. Och så på kvällen blir det avslutningsmiddag och det blir på magasinet. Också där med 3-rättersmiddag, underhållning, musik, jättefint program. Så kommer det se ut. Och så dagen efter då är det liksom klart. Efter avslutningsmiddagen då åker researrangörerna hem igen. Om de inte stannar på en pre- eller post-tour som vi kallar det, alltså visningsresa. Som vi då har anordnat i samband med Swedish Workshop. Vi har några dagsturer som är innan eventet och en lite längre pre-tour. Och så har vi några som är efter. Och där har vi en dagstur som går till Siljan där man pratar mycket om geopark-Siljan, alltså de geosites som finns runt Siljan. Och vi har en dagstur som är i UNESCO World Heritage Site Falun, alltså världsarvet Falun. Eftersom det finns en stor efterfrågan på just det här med UNESCO från researrangörerna. Vi har en dagstur som handlar lite mer om Adventurous Dalarna, där man är i Dalafloda och paddlar packraft och sen i äventyrsgruvan och klättra. Där vi visar lite den mer äventyrliga delen av Dalarna. Så har vi en lite längre pre-tour med några övernattningar som handlar om kultur och mat. Nere från Avesta upp till Sångården där de liksom upplever kultur och mat i Dalarna. Och vi har en post-tour, alltså efter eventet som vi kallar för Dalarna Exclusive. Där det är lite mer fokus på high-end produkter, transformativa upplevelser och naturupplevelser.
Och via de här då försöker vi visa så mycket som möjligt av Dalarna och såklart anpassa det till det som efterfrågas från researrangörerna. Och här, om ni är intresserade och läser mer om det här så går ni in på Visit Sweden. Ni kan bara söka på Swedish Workshop 2022 så kommer ni in på den här sidan. Där det finns mer information och ni kan såklart också registrera er för workshopen. Visit Dalarna kommer att vara med. Vi kommer att ha 2 bord där. Och vi representerar såklart hela Dalarna. Så om det kommer en förfrågan från en researrangör då kan vi liksom matcha den förfrågan. Vi vet ju vad som finns i Dalarna. Men om du väljer att vara med på Swedish Workshop då är det viktigt att du läser de här tipsen som finns på sidan också. Lite med vad du ska tänka på när du deltar på Swedish Workshop. För det är ju inte bara att delta de här 2 dagarna. Det stora jobbet börjar efter. När du ska följa upp varenda möte du har haft. Det kan ta lite tid. Och man ska också det ska liksom vara bokningsbara produkter du tar med på workshopen. Det ska liksom finnas priser. Så du förhoppningsvis efter workshopen får till en affär. Ett avtal med en eller flera researrangörer. Men det är ett väldigt bra säljevent tycker jag. Man får mycket bra kontakter där. Ja. Spännande! Yes. Och väldigt, väldigt bra såklart. Vi behöver den internationella gästen i Dalarna. De måste komma tillbaka. Och det är också om svenskarna nu börjar resa ut. Då behöver vi ju få tillbaka. Fylla på lite. Precis. Så är det. Ja. Vad bra, det var det vi hade bjuda på den här gången från Dalastudion. Och lite längre fram i april så kommer vi ha ett hållbarhetsprogram. Det här kommer vi lägga upp. Det här avsnittet kommer vi lägga upp på corporate-sidan. visitdalarna.se. Så scrollar ni hela vägen ner så kommer ni till corporate. Där kommer vi lägga upp det här. Om det var någonting som ni missade och vill se igen eller om ni vill tipsa någon. Tack Tatjana. Tack så mycket. Tack alla ni som tittade. Hoppas att ni kom in, men det såg ut som det. Vi hade lite strul i början där. Ta hand om er och ha en skön vår.